Välkomna. Hans majestät konungen har vid dagens konselj tillkännagivit för regeringen att prinsessa Madeleine och herr Kristoffer O'Neill har valt följande förnamn till sin nyfödda dotter: Adrienne Josefine Alice. Tilltalsnamnet kommer att vara Adrienne. Hon kommer att tituleras hennes kungliga höghet prinsessan Adrienne och kommer att vara prinsessa av Sverige. Hans majestät konungen har tilldelat henne hertigdömet Blekinge. Hon är alltså hertiginna av detta landskap. Alice, efter drottningens mor, hennes mormor, och Josefin troligen efter herr Kristoffer O'Neills farmor och eller efter drottning Josefin, Josefina Lochtenberg, drottning av Sverige och Norge, Oscar den förstes hustru och mor till Oscar den andre och Karl den femtonde och prinsessan Eugenie. Adrienne, varifrån kom det? Det vet vi inte. Vi vet bara att det är ett namn som har funnits i Sverige sedan 1500-talet. Det får ni fråga föräldrarna om. Och Blekinge har aldrig haft en hertig eller hertiginna, så det är extra roligt. Sveriges trädgård. Residensstaden Karlskrona är ju världsarv. Som Ullegstad. Känt för en fin teknisk högskola. Och ligger nära Öland, vet vi. Och nu har vi varit och sett på barnet. Talmännen har åsikter om barnet. Vi har haft den stora glädjen att få besöka. Och jag måste säga att det var ett väldigt gulligt barn. Väldigt sött. Passar väldigt bra med namnet Adrienne. Den vackra, den änglalika. Så ett väldigt gulligt barn. Och statsministern kan karakterisera barnet med ett ord. Sötnos. Bra. Kort och koncist. Mycket fint barn. Och jag tycker namnen också är väldigt vackra. Och överhovmästarinnan. Vi är inte riktigt överens där. Men jag tycker att inte att hon är så lik de övriga barnen. Men det tycker ni andra. Hon har väldigt mörkt hår. Väldigt vacker. Jättesöt. Och nu hade vi ingen presskonferens i förlossningen, men du kanske vill berätta att förlossningen... Ja, förlossningen gick mycket bra. Det var en naturlig förlossning. Ja, allt gick bra. Så har ni några frågor så tar vi gärna dem. Vem av föräldrarna är mest lik? Förlåt? Vem av föräldrarna är mest lik? Jag tyckte hon var lik båda. Ja. Och till skillnad från jag var mästarinna tyckte jag också att hon var lik Nikolas. Men är man talman så är man. Var prinsessan nöjd med att träffa er? Ja, hon var så lugn och låg och tittade på oss och vred på huvudet när hon hörde de här lite mörkare mansrösterna bakom. Fick ni hålla i henne också? Ja. Hur var det? Hur härligt. 4 dagar jag bara längtar tillbaka till den tiden. Hur reagerade prins Nikolas och prinsessan Leonor på att träffa sin? Det vet vi inte. Vi var inte med vid det tillfället. Nej, men jag hörde. De hade vuxit. Alltså, plötsligt så har då prinsessan Leonor stora systerrollen. Och prins Nikolas, även han kände sig lite... ansvariga, medansvarig. Pratar de svenska eller engelska med sin lilla syskon? Pratar de svenska? Det har jag inte frågat om. Men de är ju tvåspråkiga. Så. Ja, det var mest bebisspråk, tycker jag. En fråga till statsminister Hedvén. När prinsessan Adrienne blir gammal som Kristina Madeleine är idag, vilket Sverige tror du hon kommer att växa upp i? Oj, kungen var faktiskt, hade också en liten väldigt summarisk fundering kring det där, för det är viktigt att tänka på det också. Det är en glädjande händelse, men det är också ett ansvar. Vilken värld växer de små upp nu, våra små medborgare? Och det är klart att vi får se till att göra allt för att det är en värld som där klimatet är hållbart, där vi håller ihop landet naturligtvis och där alla får väl. Och det är det som vi måste ha sikte framför oss, att vi ser till att samarbeta för just de sakerna. Fler frågor? Först fråga överläkaren. Det var det fjärde barnet som du har förlöst? Det stämmer. Hur var det? Ja, men det är fantastiskt.
här att få vara med och bistå vid förlossning, men som sagt, prinsessan Madeleine födde själv och jag började inte göra några större insatser. Får jag ställa en fråga till Sven Schalken om successionsordningen? Prinsessan Leonor föddes och tar tolkningen, som jag tror att du är vid ungefär, att hon ska gå i svensk skola och fostras i riket från 6 års ålder. Står den tolkningen fast? Den tolkningen står fast, men det är ju en approximativ tolkning, för successionsordningen som du vet är rätt oklar på den punkten. Det är den tolkning vi har gjort. Om ni inte har några fler frågor, så har vår ceremonimästare Odd Sidrich gjort i ordning någonting som jag tycker är rätt fint. En karta där han har markerat alla nu tagna hertigdömen och hertiginnedömen. Och en lista på nuvarande hertigdömen och hertiginnedömen. Det finns tillräckligt många kopior här, så att ni är välkomna att förse med sådana efteråt. Jag kan dela ut dem. Om det inte är några andra frågor så... Ja, har ni fått någon reaktion från Blekinge? Du, alltså, Blekinge har ju bara haft 15 minuter på sig. Vi får väl anta att de är glada. Ja, de är glada, säkert. Ja, bra. Tack ska ni ha. Tack.